thing on stage. Please welcome Charles Ludwig. Dream time again. I said I'd leave you. Time and time again. I went away. Wow. Because I would need you, and once again, these words I'd have to say, I'm that guy. Take me back, I need you. Pity me, I need you. I know it's wrong, it must be wrong. But right or wrong, I can't get along. Någon som vet vilken låt det var? Jag! Ja, vilken låt var det? Jag vet inte, jag gillar den bara. Ja, jag gillar den. Ibland så vet man inte hur man ska börja någonting. Särskilt om man bara tar en plats där den plats var ledig. Och då kanske man bara råkar göra något sånt. Ropa lite om kärlek. Full disclosure, jag är från Stockholm. Oj, okej. Okay. Jävlar. Wow. Och den här texten skrev jag när jag fortfarande bodde i Stockholm. Om hur identitet och vart man kommer ifrån och vart man hamnar spelar roll i den man är och hur man framställer sig. Den heter En blandning av sött och salt. Är ni redo? Ja! Ibland önskar jag att jag var från Jokkmokk så jag kunde flytta till Stockholm och bygga mig ett nytt liv. Då kunde jag lära mig om hur man sitter på tunnelbanan för att inte behöva se någon i ögonen. Och sen kanske sprida lite awareness om Sápmi och sånt där. För jag skulle kunna nöja mig med att vara från en närort, typ Knivsta. Då skulle jag kunna kalla mig för Kniven, men egentligen vara väldigt snäll. Jag hade kunnat använda det som en introduktion när jag minglar också. Jag hade kunnat fråga andra vart de var ifrån och så skulle de svara att vi är härifrån. Och då skulle jag säga att jag är från Knivsta och då skulle de säga oj vad långt att åka hem sen då. Men då skulle jag säga nej då, jag har precis flyttat hit. Då skulle de fråga om jag känner någon här och då skulle jag säga nej, jag känner bara några frå för jag har bara hängt i Knivsta hela livet. Och så skulle de föreslå att vi kanske kan hänga någon dag och se till att jag träffar lite folk och ser Stockholms uteliv. Det skulle jag tacka ja till. Och 2 månader senare börjar de kalla mig Smörkniven för att jag egentligen inte är så farlig som jag låter. Och jag trivs med det, trots att jag nu blivit vegan och helst inte associeras med mejeriprodukter. Nu är jag ju tyvärr född här i Stockholm. Inte här alltså, utan där. Ni förstår vad jag menar. Men en gång försökte jag i ett psykotiskt tillstånd amputera mitt vänstra ben med just en smörkniv för att förhindra händerna som bodde i mitt huvud att kravla ut. Det var så jag lärde mig hur ofarliga smörknivar egentligen är. Jag antar att det är detta som kallas för livets
hårda skola. Fast alla skolor jag gått i har varit väldigt hårda. Det behöver trots allt en viss strukturell stabilitet för att byggnaden inte ska falla ihop och krossa alla barn till döds. Men varför måste så många skolbyggnader ha såna där skrovliga fasader som river en blodig om man skulle råka ramla och ta emot sig mot väggen? Nej, väggen är inget man tar emot sig på. Väggen är något man går in i för att få tillbringa 3 månader i telefon med Försäkringskassan. Det är dock inte bara dåligt. Man får en fruktansvärt snygg och konsekvent signatur efter man fått öva på papper efter papper som ska undertecknas. Det är jättebra när man kommer ut i arbetslivet, vilket man förstås gör. För då kommer Johanna på jobbet säga: oj, vilken snygg signatur du har. Och så kommer du svara: inte lika snygg som du här idag i den där tjusiga jumpsuiten, baby. Och sen knullar ni i kopiatorrummet och hon blir gravid. Nu måste ni dölja det för de andra kollegorna, då det är mot företagets policy att impregnera varandra. Men ni tycker det är lite spännande, för ni är kära nu, och då blir det kul att titta på en hemlighet som bara ni delar. Lyckan blir dock inte långvarig, för redan efter 6 månader går vattnet när ni båda är i det nya köket på jobbet och du inser att du måste förlösa barnet med dina egna händer. Plötsligt kommer du ihåg att gynekologen sa att Johannas livmoderhals är alldeles för trång för en vaginal förlossning. Och du förstår att det är nu upp till dig att utföra ett kejsarsnitt, trots att allt du hittar är... en smörkniv! Och där sitter du i det nyrenoverade köket som inte helt hunnits flyttas in i ännu. Förbanna dig själv för att du tidigare har påtalat för din chef att kökets standard var under all kritik. Du föreställer dig en värld där du bara lärt dig att leva med ett sunkigt kök, med sprucket kakel och halvtrasig spis. Då hade ni kunnat gå på föräldraträffar där du kunde skryta om att du på helt egen hand skar ut en levande varelse ur din partners livmoder. Och alla andra papporna skulle vara jätteimponerade och klappa i händerna. För de själva satt bara och såg oroliga ut och sa: lugn älskling, det går jättebra. När alla involverade visste att en förlossning är ont, oavsett om den går bra eller inte. Sen skulle du kunna säga ett skämt i stil med: det var typ som i filmen Alien, ni vet. Ni vet den. Och därmed befästa din position som alfa-komiker i pappagruppen. Varje gång du möter en ny pappagrupp hade du kunnat upprepa exakt samma interaktion tills dess att alla pappor i riket enats i en stor applåd och underkastar sig din auktoritet. Äntligen får du den respekt och bekräftelse du förtjänar. En fulländad man med fulländat skarp klinga. Men nu sitter du där med din smörkniv. Vart kommer alla mina slumpmässiga interaktioner leda? Jag killgissar min väg genom livet och försöker tro på det jag tror att jag tror på, utan att nödvändigtvis tro att jag vet allt. För jag vet ju egentligen ingenting alls. Jag tror inte på mycket, och det jag faktiskt tror på försöker jag alltid ifrågasätta ifall det skulle finnas något bättre att kanske tro på. Mums. En ständig spännande resa mot det oundvikliga. Det blir som det blir, det går som det går. Låt mig bara vara där och ta
det jag får. Bam! Bitches! Jag har varit Charles Ludvig, ni har varit fruktansvärt bäst. Kan vi få en till applåd för arrangörerna för den fantastiska honom? Ja, varsågod. Jag vill ha skrivit upp något.